Idag ska vi springa till Vitajomi och Tomu. Häng på! Ja, jag har tagit mig till Uppsala och jag ska försöka hitta någonting som heter Pandajhuset. Det är tydligen där de bor. Ja, vi får se hur det här ska gå helt enkelt. Häng på! Häng på! Ni är verkligen så många som har önskat att jag ska leta efter Jomi och Tomu. Jag har hört att Pandajhuset ska vara riktigt coolt, så jag hoppas att de är hemma och jag hoppas att vi får komma in och se hur de har det. Och förresten, ni är så många som gillar de här videorna, så fortsätt dundra på i kommentarerna vad du tycker jag ska leta efter nästa gång, om det är en person eller en sak. Jag tror det är här. Vi är inte hemma. Jag spelar fotboll. Okej, de verkar inte vara hemma, så vi måste ta oss till Fålhagens IP och kolla om de är där istället. Okej, häng på, vi drar dit. Vilket håll är det? Vi kanske ska fråga några. Fålhagens IP. Okej, vi frågar några var det ligger. Jag har ingen aning. Ursäkta, vet du var Fålhagens IP ligger? Ja, det är rödljuset vid rondellen. Ja. Och sen rakt ner till nästa rondell, om man säger så. Ja. Det är Bolandsskolan. Om du tar det höger över järnvägen, då kommer du till Fålhagens IP, en gräsyta. Okej. Ja. Ja, tack så mycket. Då drar vi dit. Go! Då drar vi dit, 60. Springer vi dit. Just nu springer jag runt i Uppsala och jag har faktiskt sommarjobbat i Uppsala en sommar. Men jag hittar ju inte direkt i Uppsala bara för att jag har sommarjobbat här. Jag hittar typ ingenstans. Så vi får se hur det här går. Jag försökte lyssna på beskrivningen genom rondellen och över järnvägen. Så jag tror jag är på väg åt rätt håll. Ja, vi får se helt enkelt. Jag hoppas att de är där. Jag lär ju se dem om de håller på att spela fotboll i alla fall. Skrev inte de på lappen att de skulle vara här och spela fotboll? De är ju inte här. Alltså vänta. Som vann fotbollen. Nu spelar vi in vid vattentornet. Vattentornet? Var inte det typ ett vattentorn där vi precis var? Alltså vid deras hus? Då måste vi alltså tillbaka dit vi typ var. Sixty känns lite trött idag. Att Sixty tycker det är varmt är ju inte så himla konstigt, för det är jättevarmt ute, eller typ 20 grader. Och normalt när det är sommar, då brukar vi springa antingen på morgonen eller på kvällen när det är lite svalare. Men idag springer vi lite mer på dagen och då tar vi det faktiskt ganska lugnt. Här borta eller? Ut som att det är typ där borta, dit vi ska. Där borta är ju vattentornet. Undrar vad de spelar in för video då? Det finns en liten väg. Kom igen, Sixty. Oj! Jaha. Det är typ avspärrat. Men vänta nu. Nu är vi... Så de är alltså tillbaka där jag var från början. Så det är väl bara att springa tillbaka dit då. Hoppas de är där. Det här kan ju pågå hur länge som helst, känns det som. Ja, vi får se. Ja, nu får vi hålla tummarna att de är där. Ja, men de kanske har lagt en ny lapp, så jag kanske ska leta någon annanstans helt enkelt. Men jag är nyfiken på att se hur de har det i Pandajhuset. Och så vill jag såklart träffa dem också. Sen har jag lite frågor jag vill ställa. Tränar de till exempel? Jag har ingen aning. Men jag är nyfiken på att höra om de gillar att springa. Jag har ju varit här innan, så jag tror jag kommer ihåg. Det var typ hit någonstans. Nu får vi se om de är hemma den här gången, eller... Om jag ska vidare någon annanstans och leta. Här är det ju. Här var vi ju för en stund sedan. Klinga på. Sixty kommer. Oj, då har den mellan benet. Så. Oj. Är det någon hemma? Nej, de kanske inte är hemma helt enkelt. Kanske får... Oj!
Oj, hej! Välkomna in! Tack! Oj. Och Tommy är längre inne här också. Oj! Jo, men det där! Tjena! Hej! Hej, vännen! Hej! Vad fin du är! Du, jag får ursäkta så mycket att vi krånglade till det med lapparna och sådär. Ja, precis. Det har varit väldigt hektiskt den här morgonen. Exakt. Men kom in! Ni har att göra. Ja. Här håller vi på att spela en video just nu. Ja, men vad kul. Exakt. Vi har bland annat försökt lära oss att jonglera med våra gosedjur. Exakt. Ja, det visar hur duktig du är. Jag kan ju inte det här. Kan du jonglera? Nej. Jag kan bara göra med en. Okay. Du kanske kan göra med tre. Jag har lärt mig lite mer, men du ser sugen ut på de här. Hon älskar gosedjur. Du kanske kan få en sen. Vi ska kolla här. Klarar du av det? Snyggt. Wow! Och den där får du. Äter upp ett tår med gosedjur. Men hon äter faktiskt inte gosedjur. Hon biter lite på dem. Ah. Och så hon biter på dem, men hon har inte sönder dem. Jag fattar. Hon bara snuttar liksom på dem. Hon gosar med dem. Så hon har ju ett gäng gosedjur hemma. Mm. Och sen så kastar hon runt dem och leker med dem, men hon har inte sönder dem. Nej. Oj, du är nyfiken på den där 60. Det är jättestor. På hönan, eller tuppen är det där borta. Oj, men det är här ni håller till. Ja, exakt, det här är på Majestad. Coolt. Och du kom precis in i en inspelning här, vilket var väldigt kul tycker jag. Väldigt, väldigt roligt. Men du, hur har det gått? Har du sprungit ihjäl dig? Nej, det har jag inte. Vilken tur. Vad bra. Ja, men varmt. Det är jättevarmt ute, det är sommar. Ja, det är det. Det är så skönt. Det är så räckligt bra. Brukar ni träna någonting? Lite. Jag går ut ofta i skogen med våran hund. Ja. Och sen så springer man dem lite så här när man ser att det är så här bra spår att springa. Jag behöver faktiskt, jag ska faktiskt ut och springa alldeles snart. Okay. Ja, på toaletten. Jag är lite kissnödig, men okej. Okay. Det kanske inte är bäst att säga, men vad vet jag. Pinsamt. Lite kanske, ja. Strössamma. Men vad roligt i alla fall att du kom hit. Ja, nej, det är många som har önskat att ha skrivit efter er. Vad roligt att du är här. Nej, hej, hej. Här. Hej, hej. Jag heter Tom i alla fall. Jag heter Jimmy, om det är några som inte vet vilka vi är. Exakt, det är faktiskt väldigt, väldigt bra. Och vilken fin hund du har, jag kan inte släppa det. Våran är exakt likadan, fast mycket mindre och en annan mycket färg. Mindre. Ja, precis. Ja. Kul. Ja. Jag brukar alltid fråga ifall ni har något uppdrag som jag ska leta efter. Antingen en sak eller en person. Oh, jag vet. Du skulle kunna leta efter spelmästaren, Jimmy! Våran ärkerival! Det är ingen bra idé. Vi har försökt leta efter spelmästaren i flera år. Ja, det är han är helt omöjlig att hitta. Ja, den är svår. Jag vet! Vi har en liten... Vad är det, Jimmy? En liten låda. Idélåda! Vi har en idélåda! En idélåda. Okej, vi ska kolla här. Okej. I den här idélådan... Så kan man hitta idéer om man har slut på dem. Ja, precis. Om man inte kommer på någonting som en idé av det här. Och vi måste säga innan nu vad det är vi vill få hjälp med. Just det. Vi vill få hjälp med att komma på någonting som ska hittas. Okej. Okay. Så. Man ska springa och hitta. Okej, okay, då ska vi se. Och du ska leta efter en fontän! En fontän? Oh ja, en fontän som sprutar geléhallon. Nej, det låter svårt faktiskt. Okej då, det är ärligt sagt. En vanlig fontän tycker jag. En vanlig fontän. En vanlig fontän. Tror du att du kan klara det? Det tror jag att Sixty gillar också. Hon gillar ju att bada. Så... Ah, perfekt, nu är det varmt också. Ja, men precis. Så bra. Den här lådan är faktiskt väldigt bra att ha tycker jag. Ja. Jag tror vi också ska fixa en sån låda hemma faktiskt. En liten idélåda. Det var en jättebra idé. Ja, exakt. Så skakar man på den så får man en idé. Ja. Det är jättebra tycker jag. Ja. Det är så kul. Men du, det har varit så himla kul att ni kom och besökte oss här. Vi måste fortsätta med våran video här. Ja, och du ska springa på toa. Ja, exakt. Ja. Och jag ska springa vidare. Vi ska springa vidare. Eller hur, Sixty? Okej, och du, det var jättekul att träffa dig också. Jag hoppas vi ses snart igen. Han gick. Hon gick. Sixty. Okej, kanske du kan locka med Tom och gosedjur. Vill du ha Tom och gosedjur? Titta. Okej, det där är faktiskt väldigt bra. Ja, verkligen. Du får ta med den där om du vill. Sixty vill ha den. Ja, du får den av mig. Du kan få den och ha att leka med. Ja, exakt. Mm.
dissen. Hon gillar att ta den lite grann. Mm, gillar. Jag tror hon gillar den om vi ska ta med den hem. Ja, ta med den hem tänker jag. Det låter bra. Ja, men superkul. Tack så jättemycket för att vi fick komma. Ja, tack, tack själv. Nu ska vi leta vidare. Ja, spring lugnt. Ska vi? Hejdå! Hejdå! 60. Du ska också med. Kom nu. Du kan inte stanna kvar. Kom nu. Kom. Det här var ju superkul och 60 fick ju ett litet gosedjur. Har du som kollar någonting som du vill att vi ska leta efter så berätta det i kommentarerna. Tack för att du har tittat. Har du sett hela videon får du jättegärna kommentera med en stjärna. Hej då!